De är jättegoda bara man inte äter the seeds. The seeds är verkligen... De är väldigt starka. De är väldigt bittra. Kassa! Va? Är det en kassa? Can we just cut over here? Ja, vi måste klippa här. Där. Kassaapparat! Oh my goodness! Vad det var du önskar dig? Oj, jag tog den. Wow, vilken fin! Och därför kan man betala med kreditkort. Det är sån där som jag gav dig igår, Alina. När vi ska betala lunchen. Och två påsar när man kan handla. Är det påsar när man kan handla med också? Oh, wow! Öppna kassan! Var har vi saxen då? Så jag kan öppna här.